Tja, välkommen till Hjälby Sven här. Det är första advent idag och vi tänkte åka till Värmdö, till Brisak. Det är en butik som har då allt som du kan tänka dig för att inreda ljus inne, ljus ute. Tänk dig ett päron till farsa, fira jul, du bräcker grannen, ja. Eon såg några händer och jättelycklig och glad för att du har slatt på alla lamporna runt hela kvarteret. Där kan du hitta det. Du kan köpa tomtelok för 40 papp. Ja, det finns massor. Jag ska visa. Jag har filmat lite där inne. Ja, visst var det spännande affär. Det fanns ju massor där. Ja, det är lite så där, de säljer allt mellan himmel och jord. Man kan inte tänka sig, inte dollar står, inte så alltså. Det finns lite till hemmet, det finns lite kläder, gardiner och annat. Men nu var det bara julgrejerna som vi fokuserade på och gick runt och tittade. En av grejerna vi köpte där, det var den här lille gubben som... Vad ska man kalla det? Nötknäppare. Visst är den fin? Inte dyra alls. Och sen köpte vi även två jättesöta juliga möss. Men det var mest ett nöje att gå runt och titta där. Så det var mycket därför vi åkte dit. Vi var där förra året också och tittade och söp in allting som fanns där. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att inspirera att åka till Värmdölandet, Gustavsberg. Det ligger strax bakom ICA Maxi, det här, den här butiken som man kan handla alla dessa roliga saker. Ja, det finns ju mer än så alltså. De här gillar jag väldigt mycket, fluffiga. Ja, får ni ha det. Tja!